Det var en gång, ja, det här är ju en saga. Alltså, det var en gång en fe som inte var som andra feer. De feer som vi annars hört talas om, ni och jag, brukar ju nämligen aldrig lämna ifrån sig sina trollspön. Men den här fen som vi ska berätta om i vår saga var så oförsiktig att hon en gång lämnade sitt trollspö hos sin bästa vän, som naturligtvis lovade att ta väldigt väl vara på det. Nu var det olyckligtvis så att den här goda fen hade en ärkefiende som hette Svarta trollet. Trollet hade en gång friat till den goda fen men fått nej. Och då svor han på att ta en gruvlig hämnd. Han föresatte sig att ödelägga hela det lilla rike som stod under fens beskydd. Den goda fen hade alltså lämnat sitt trollspö i förvar hos sin vän. En morgon begav hon sig sedan åstad för att vara med om ett barndop och skänka barnet all möjlig lycka. Lätt till sinnes flög fen i gryningen över de trollska strömmarna i sitt lilla rike, där själva huvudstaden inte var större än en vanlig by. De flesta av byborna låg fortfarande och sov när brevbäraren Gustav måste masa sig ur sängen för att bära ut posten. Hans grälsjuka fru sa åt honom att inte gå och drälla på vägen. Vem? Ja, drälla, svarade Gustav. Aldrig. Det är emot mina principer. Och så begav han sig ut på sin vanliga runda. Nåja, han måste ju givetvis stanna till ett slag för att hälsa på frisören Rävlund. Och sen var han helt enkelt tvungen att pigga upp sig med ett glas vin hos sin vän Värdshusvärden. De pratade en stund om den stora festen som skulle hållas i byn samma dag, om marknaden och tivolifolket som väntades anlända vid middagstid. Samma morgon beslöt en annan av invånarna i byn, uppfinnaren Herr Frans, att prova sin senaste uppfinning. Idag var det särskilt viktigt att han inte försov sig. Och eftersom han bara kunde uppfinna när han drömde och inte kunde drömma när han inte sov, så hade han uppfunnit en väckarklocka som kunde spruta vatten. En väckardusch kallade han den. Och den finns numera att köpa hos varje urmakare som vill följa med sin tid. Gustav drack sitt glas vin och hade gärna druckit ett par till, men han var lite skrajsen för sin fru, så han beslöt att ge sig av. Byn hade under tiden börjat komma på benen. Alla brev som Gustav skulle dela ut denna lyckliga morgon kom också ordentligt fram, och alla innehöll de meddelanden om att någon släkting eller vän skulle anlända med tåget klockan 11:30 för att vara med om festen. Herr Julius, som hade till yrke att klistra upp plakat med kungörelser och nyheter, var redan klarvaken och läste just en tidning från förra veckan. Hans hustru slog upp fönsterluckorna och pang! Strömmade solskenet in i kammaren och väckte hela hans familj. Oj, oj, oj. Familjen Julius hade barn som fiskyngel, tyckte folket i byn. Och det var ju inte så roligt att höra.
Julius hade verkligen försökt ge barnen den bästa tänkbara uppfostran. Varje barn hade fått ett noggrant tidsschema att hålla sig till. Rätt plats för var sak och var sak på sin plats. Själva herr Frans hade bidragit med sitt stora vetande. Ju fler barn man skaffar sig, desto mer måste man ge ut, sa makarna Julius och suckade. Gustav tittade in till Lindqvist som var snickare i byn. Lindqvist verkade bekymrad. Han stod vid sin arbetsbänk och snickrade på en strykbräda som han hoppades skulle bli hans räddningsplanka. För den skulle öppna vägen till den vackra sömmerskan Musidor som han älskade så djupt. Gustav insåg att varken hans besök eller ens brevet med snickarens namn och adress skulle förmå Lindqvist att göra en paus i arbetet och föredrog att ge sig av igen. Mäster Eriksson lät ingenting bringa sig ur fattningen. Han var Fens egen musikprofessor och satt just vid orgeln och undervisade en ung elev, Kalle. En riktig läckergång, så brevbäraren stack bara in brevet under hans dörr. Men brevet var från hans kusin, poeten Per, som därvid aviserade sin ankomst till byn. Per själv vandrade i denna stund genom skogen på väg till närmaste station och tåget. När man mår bra, då kan en hel timme verka kortare än en minut. Det visste han nog. Sen, det brydde han sig inte om, för han var en riktig poet som älskade naturen. Han lät ett litet vattenfall fresta sig att göra en paus för att svalka sig en smula. Allt det underbara han såg i skogen fick honom snart att glömma att tåget har en tidtabell och att det aldrig stannar och väntar på någon när det finns andra som väntar på det. Och just idag rullade det glada tåget lite kvickare än vanligt, för det var fullt av festklädda människor som hade brått att komma till festen, och för att föraren i sin tur hade brått att få träffa den unga Katja som gick i lära hos Musidor, sömmerskan. Alla vagnar och kupéer i tåget var proppfulla. Alla unga män och alla unga flickor satt som klistrade vid tågfönstren och deras ögon tindrade av otålighet och skimrade av blommor. Poeten Per hörde plötsligt tåget. Det kom ett väldigt dån och rent av fräste åt honom, som om det var hans fel att det var försenat. Skynda dig Per, skynda dig Per! Och då märkte Per att han hade gått vilse.
Just då fick han lyckligtvis syn på en pil som var målad på en sten och som visade den rätta vägen. Tågen gör bara två saker. Antingen rullar de eller också stannar de. När tåget stannade på stationen Blomsteräng fanns Per inte på perrongen i tid. Som en galning rusade Per efter tåget. Det var som att jaga en dröm. Men drömmar är flyktiga. Och hans dröm var på väg bort med full fart. Per satte upp farten ännu mer. Han måste hinna upp tåget. Som tur var dök just då scouten August upp på spåret och fick tåget att bromsa in. Kom, hoppa på, skrek lokföraren. Strax, sa scouten August. Och medan de pratade var det Per som hoppade upp på sista vagnen. Folk som åker tåg kan ha många saker för sig. Läsa, spela, tänka, äta. Men det allra viktigaste är att skaffa sig en plats och sedan försvara den till varje pris. Men pass på. Svarta trollet hade en superdiabolisk tv-utrustning av senaste märke och kunde se precis allt som hände i den goda fens rike. Så trollet såg också tåget på väg genom skogen mot byn. Han tittade också på själva byn där Gustav nu var på väg till Musidor. Musidor sov sin skönhetssömn. En stor humla som dansade mitt i en solstråle i sovrummet väckte henne ändå. Musidor steg ur sin säng, öppnade fönstret och hörde plötsligt en helt annan musik. Det var inte heller någon vanlig musik. Byns sånglärare var nämligen hennes närmaste granne, och fast det inte alltid lät så vackert under hans lektioner så var det denna dag någonting helt underbart.
var så sällsamt att barnen i skolan rent av glömde sina läxor i matte och bara lät tankarna fly. Rasterna är ju de stunder när lättjan tar slut och mödan förvandlas till glädje och nöje. Och nöjena denna morgon hade egentligen just börjat. Just då stod mäster Pekoral, som annars var en berömd målare, och kluddade på ett porträtt av fru Andersson. Plakatklistraren Julius hade kört fram sin nya kranbil, som också var konstruerad av uppfinnaren Frans, och var fullt sysselsatt med att sätta upp affischer till festen. Kort sagt, allt var så bra det kunde bli, och marknadsfolket var just på väg in i byn. Men ve och förbannelse. Svarta trollet var på alerten i sin hemliga håla och såg vagnarna rulla förbi på sin bildskärm. Aha, där fick jag en idé, mumlade han lömskt. Hokus pokus filiokus, vilket på hans språk betydde hokus pokus filiokus, nu sätter jag igång. Svarta trollet lämnade sin hemliga håla i bergen och hokus pokus filiokus hade han blandat sig med marknadsfolket, förklädd till sockerbagare med kärra och allt. Och där börjar det verkliga eländet. Fotografen Fredrik, den gode Fredrik, hade sackat efter de övriga för att mata sin kamera, som bara konsumerade vackra vyer. Tåget var samtidigt äntligen framme vid byn. Per såg genom tågfönstret ett plakat med en bild av den sköna Barbara, marionetteaterns lysande stjärna, och blev genast kär. Och under över alla under. Bilden på plakatet blinkade åt honom. Omöjligt. Jag drömmer, tänkte Per, men kastade ändå en blomma till damen, som fångade den i flykten. Inget tvivel om saken. Hon uppmuntrar mig, tänkte Per, djupt skakad, och gick att söka upp sin kusin Eriksson.
Musikprofessorn Eriksson satt just vid sin orgel och undervisade sin elev Kalle. De spelade Fens melodi, en topphemlig låt som var en nyckel till skrinet där Fens trollspö låg gömt. Per blev förtjust, men eftersom han just då bara tänkte på Barbara, vars gunst han hoppades vinna, så började han med att snygga till sig efter resans vedermödor. Festtåget var redan på väg in i byn. Per gick ut och blandade sig med folket på gatorna. Här fanns mycket att titta på. Allt ifrån den stora ballongen till dödsryttarna på motorcykel och andra attraktioner. Men Per hade bara ett mål för ögonen. Barbara, Barbara, livslevande. Fredrik, den gode Fredrik, kom sist i kön, men kom med sådan fart att han höll på att slå omkull alla människor. Nåja, alla människor är väl för mycket sagt, eftersom byns skönheter fortfarande satt hos frisören och gjorde sig vackra. Nej, mina damer, nej, man måste inte bara lida för sin skönhet, man ska kunna dö för den och ni ska bli vackra. Vänta, så får ni se, ni blir de vackraste. Se så, lite tålamod bara. Se så, ja, där ja, varsågoda. Medan allt detta pågick satt Katja, som gick i lära hos Musidor, och kokade av ilska. Hennes fästman väntade redan otåligt på henne, men innan hon fick gå måste hon bli klar med en blus till fru Andersson, medan samma fru Sofie Andersson som bäst provade den ena hatten efter den andra inför Musidor som redan hade lust att mörda henne.
I väntan på att den stora byfesten skulle börja stod några karar och spelade biljard på värdshuset. Äldste sonen till herr Julius var en av byns bästa spelare, men hade otur just denna dag. Poeten Per, besatt av sin kärlek, beslöt att söka råd hos damerna Ida och Irma, erkända experter på kärleksaffärer. Tre, fyra, fem, i natt, i natt. 1, 2, 3, 4, 5. Där ser jag en blondin. En blondin. Inget tvivel om saken. Det är Barbara. Barbara hade skänkt honom ett leende. Och det var inte bara lek och spel. Nej då. Det leendet, oroande, jäckande, var också ett löfte. Nu stod hon i sitt fönster och log mot Per. Men svarta trollet, demonen, såg ondskefullt på henne. För han hatade kärlek och lycka, precis som han hatade film. Svarta trollet, han skulle ju föreställa en sockerbagare och hade trollat fram en massa godsaker. Men han tänkte inte på affärer. Han hoppades locka till sig Kalle, som aldrig kunde stå emot frestelsen när det vankades något gott. Men Kalle syntes inte till. Hos Fredrik däremot var det trängsel av folk. Fru Andersson, som gärna överdrev lite, påstod rent av att hon hade sett en blå fågel flyga upp från Fredriks kamera just när han tog sin bild. Nyfiken i en strut.
Kalle inte kom frivilligt till sockerbagarens fina stånd gick svarta trollet för att leta rätt på honom. Skjutbanan. Nej, Kalle fanns inte där. Inte heller vid tombolan. Inte en skymt av Kalle. Han hade inte ens kommit för att se på dödsryttarna. I den lilla dockteatern höll Barbara sin föreställning. När applåderna tystnat steg Per upp på scenen för att hylla sin stjärna. Han var vild av förtjusning. Och sen gick de tillsammans för att se på fyrverkeriet. Det var ungefär vid den tidpunkten som den onde trollkarlen äntligen lyckades hitta den unge Kalle. Titta nu, så listigt han bar sig åt för att locka Kalle fram till sitt stånd. Vad gör man inte för en slickepinne?
Där fanns pyramider av kanderad frukt, berg och tempel av sockerdeg på den roterande disken som glittrade och lyste av karameller i olika färger. Men knappt försökte Kalle sträcka sig fram för att ta en saftig pralin förrän ett skynke föll ner över härligheterna. Och där var ett piano. Nu ska du spela melodin som du lärt dig, sa svarta trollet. Spela Fens melodi så får du alla mina bakelser. Men först måste du spela. Spela. Ja, men spela då. Spela då. Spela Fens melodi. Äsch, det kan väl inte vara så farligt, tänkte Kalle. Fens trollspö finns ju här och sockerbagaren ger sig av imorgon bitti. Om han någonsin spelar den här melodin så blir det ju i ett annat land. Det är ingen risk. Så går det när man är sugen på godis och glömmer vad man lovat sin vän. Så medan byfesten pågick som bäst och Per firade sin förlovning med den sköna Barbara satte sig lille Kalle vid pianot. Och så var hemligheten förrådd. När det var gjort blev Kalle fastbunden så att han inte kunde röra sig. Och svarta trollet störtade iväg till mäster Eriksson som aldrig haft besök av tjuvar och därför aldrig låste sin dörr. Knappt hade trollet fått Fens magiska spö i sin hand så byttes lyckan till förtvivlan och sorg. I gryningen verkade hela byn alldeles utdöd. Barbara hade mäster Eriksson fått ta hand om. Den stackars flickan
verkade ha förvandlats till sten. Per snyftade länge vid hennes sida. Men sedan gick han för att få råd av en astrolog. Astrologen sa: för att få tillbaka lyckan, min gosse, måste du besegra luften, jorden, elden och vattnet. Du måste också befria en oskyldig varelse som hålls fången av de onda makterna. Fens underbara spö har svarta trollet tagit. Svarta trollet satt och skrockade elakt i sin hemliga håla. Nu skulle ingen någonsin kunna ta tillbaka hans trollspö. Nu såg trollet på sin tv-skärm hur den stora festballongen som hängt över byn i sin vajer plötsligt gav sig av mot skyn. I ballongkorgen satt Per och Mäster Eriksson. Hokus pokus filiokus, sa trollet genast, för han hade supermoderna demoniska grejer mot tro. Han drog i en hemlig spak och vips öppnades en lucka i berget. Upp ur luckan kom en förfärlig raket som trollet kunde styra som han ville. Fantastiskt! Fullträff! Trollet blev så belåten att han inte såg de båda fallskärmshopparna singa ner och landa mitt i hans eget rike. När Per och Eriksson vaknade upp efter fallet trodde de att nu var de förlorade. De hade landat på en förfärlig plats. Utan att veta det hade de hamnat hos ett hemskt monster som var trollets trogna tjänare. Ensam är stark, tänkte Per och satte igång.
Monstret satt på sin tron under ett tak av röd sammet och riktigt njöt av tanken att få äta upp Kalle som trollet hade tagit till fånga. En riktigt läcker gom är en god bit för ett monster. Men Per, som sedan den dagen fick heta Per den tappre, tvekade inte en sekund. Han hoppade på monstret. Monstret fick skynket över ögonen och då passade Per på att befria Kalle. Under tiden i fängelset hade Kalle hunnit se och lära en hel del. Vid porten hittade de monstrets vagn som var till hälften mullvad, till hälften fisk. Stackars dem. Det blev en lång och besvärlig resa bland virvlande vattenströmmar innan de lyckades nå ytan. Men det var ett hemskt och ogästvänligt land de kom till, för här bodde en jättespindel. Bakom ogenomträngliga nät av klibbig spindelväv försmäktade den stackars oskyldiga varelsen som Per hade lovat befria.
Jättespindeln drog sin sista suck utan att ha kommit på att säga något som kunde bli historiskt. Kärleken har vingar, sägs det ju. Kärleken kan alltså föra en vart som helst, och burna på sin kärleks vingar kom de i en blink till duvornas rike. Och duvorna var, som alla förstår, döttrar till den goda fen. Månen strålade i skyn. Det var en sällsam natt. Ta ett månskensbad, sa duvorna, så blir ni osårbara, och sen ska vi visa er vilken väg ni ska ta. Våra 3 vänner var alldeles slut av trötthet, men gjorde som flickorna sa. Så där ja, sa fens flickor. Nu kan de onda makterna inte göra er ett dugg. Så snart det blev morgon tog de sig upp till bergstoppen där svarta trollet bodde. Eriksson beslöt försiktigtvis att sitta kvar i vagnen och titta på. Men Per och Kalle klev raskt in i trollets håla. Där satt trollet och väntade. Mina små vänner, sa svarta trollet. Där har vi er. Ni vill förstås bli förvandlade till sten. Men hoppsan, vad nu då? De skulle ju bli sten. Det vill inte lyckas med de här knattarna. Då försöker vi med en fågel istället. Men jag vet ju bestämt att det går. Det vore väl märkvärdigt om jag inte skulle kunna göra sten. Nu ska vi se. Inte vara nervös nu. Bli till sten. Bli till sten. Trollet blev så besviken och arg att han viftade lite oförsiktigt med trollspöt. Och vips blev han själv till sten. I samma ögonblick upplöstes dimslöjorna som legat över byn och steg till himlen som små moln. Det stulna trollspöt återvände snällt till sitt skrin. Poeten Per såg den sköna Barbara vakna till liv igen. Överallt slog blommorna ut i sin fagraste fägring. Allting fick nytt liv. Och för att avsluta den här lilla historien så blev den annorlunda fen precis som alla andra fen och lämnade sedan dess aldrig mer sitt trollspö. Inte ens till en pålitlig vän.